Här ska vi kika lite på någonting som är riktigt, riktigt ruskigt. Det är sånt som gör att man liksom ligger vaken på nätten och vrider sig. Och det kallas för hysteresis. Så kom ihåg att hittills har vi hela tiden sagt att vi kan avvika på kort sikt från den här potentiella nivån. Vi kan gå in i en högkonjunktur eller ner i en lågkonjunktur, men på längre sikt så återgår vi till ursprungsnivån. Men hysteresis, det är en teori som säger att om vi går ner i en djup kris så kan den liksom lämna permanenta ärr på ekonomin. Så att när sen vi liksom reser oss, okej att vi får det bättre, men vi blir liksom inte riktigt lika vassa som vi var före krisen. Så du kan tänka dig på den här figuren. Det är en studie av två kompisar i Uppsala, Magnus Gustafsson och P.A. Edin. Briljant studie där de tittar på ett slags prov som massa svenskar skrev. Och så plottar man helt enkelt bara upp vilket resultat som varje människa fick. Varje kryss i en människa här. Men sen fick samma gäng skriva om det här provet några år senare. Och det som hade hänt här under den här mellanperioden, det var att en del, alla de här gröna kryssen, de har haft jobb under hela den här perioden. Medan de röda, de hade varit arbetslösa under perioden här emellan. Så att det man såg där, det var att de som hade varit sysselsatta hela perioden, de lyckades lika bra under det här andra provet som under första gången man skrev det. Medan det arbetslösa gänget, de hade plötsligt presterat mycket, mycket sämre än när de skrev första gången och när de hade jobb. Så att det här tyder på att när du har drabbats av arbetslöshet så tappar du en del av ditt humankapital. Förmodligen helt naturligt, va? Att du kanske tar din magisterexamen från Åbo Akademi, du kanske jobbar något år och sen är du arbetslös i 5 år. Det är klart att när du sen kommer tillbaka till arbetslivet så har du förmodligen tappat en del av dina kunskaper. Allt som du har lärt dig i skolan, på universitetet, under de jobb du har haft under livet. Så att du blir inte riktigt lika vass som du var innan du var arbetslös. Samma sak gäller här på landsnivå. Och det kan man ju faktiskt tänka sig att det finns massor med förklaringar. Arbetslöshet skadar ju på massa olika sätt. Det behöver inte vara bara att du tappar ditt humankapital. Det kan vara liksom att du super ner dig, du glömmer bort hur man söker jobb. Massa sådana saker. Så att om du tror att hysteresis är ett stort problem, då kanske du borde bli en sån som argumenterar ännu tydligare för att kriser borde bekämpas med hjälp av expansiv politik. Expansiv finans- och penningpolitik till exempel. Så om jag skulle rita upp hysteresis så skulle jag göra på det här sättet. Så när du tentar så måste du vara extremt noga med att du märker ut allting som finns på axlarna, vad alla kurvor betyder och var vi börjar här, va? Så att här är vi vid långsiktig jämvikt, vid den potentiella nivån. Men krisen slår till, så att AD här plötsligt faller, vilket gör att på kort sikt så faller vi ner i en lågkonjunktur. Fallande allmän prisnivå, fallande BNP. Vi trodde tidigare att det här kommer lösa sig genom att på sikt så justeras kostnader och nominella löner ner och vi återgår till den här ursprungliga nivån. Men tänk nu att du faktiskt ligger här nere i arbetslöshet och skaver i flera år. Med tiden så tappar du lite skärpa. Du glömmer bort lite av ditt humankapital. Du får massa andra problem. Så att vi tappar en del av landets liksom på djupet, vår förmåga att tillverka varor och tjänster. Och var syns humankapitalet? Jo, det var ju en del av det som bestämmer levnadsstandarden på lång sikt på Robinsonön. Så att om den nivån plötsligt faller här, så är det som att hela den här långsiktiga aggregerade utbudskurvan läskigt nog skiftar åt vänster. Den speglade ju landets underliggande förmåga att producera. Det var ju fysiskt kapital, humankapital, det var antal arbetare och teknologin i samhället. Alla de sakerna kan ju faktiskt ta stryk när vi genomgår en djup kris. Så att när sen nu nominella lönerna börjar förhandlas ner, så kommer vi mycket riktigt att skifta SRAS-kurvan utåt.
Vilket alltså tar oss ut ur den här lågkonjunkturen. Men du ser att vi återgår aldrig till den ursprungliga potentiella nivån, utan den här nya potentiella nivån som är lite lägre. Så en tillfällig kris lämnar permanenta spår. Och så kan du göra massa egna studier för att se om en tidig arbetslöshet faktiskt lämnar permanenta spår. Och så har vi det vanliga problemet att man måste jämföra med någonting. Så att det kanske är något speciellt med människor som är arbetslösa. De kanske har svår situation till att börja med. Och då kanske inte så konstigt om de har en lägre lön senare i livet. Men man kan till exempel jämföra syskon. Så att du, om du har några syskon, så kanske ni har delat mycket av uppväxten. Ni har ungefär samma förutsättningar, ni har exakt samma föräldrar. Men någon av er kanske var arbetslös direkt efter gymnasiet. Andra var inte. Och så kan man se då kanske 15-20 år senare. Är det så att den som var arbetslös efter gymnasiet fortfarande har sämre inkomster massa år senare? Och det ser man att så är det faktiskt. Att den som har varit arbetslös ligger på 17% lägre lön eller inkomst på ett år än då identiskt jämförbara syskon som inte var arbetslösa direkt efter gymnasiet. Så om du är intresserad av det här med ungdomsarbetslöshet, så googla då en förlorad generation. Det är professor Anders Forslund i Uppsala som är bäst i Sverige på det här med ungdomsarbetslöshet.